Hej och välkomna ombord på Tre Kronor av Stockholm. Vi tänkte gå en liten guidad tur med er som kanske är nyfikna på hur det är att leva ombord och vara ombord och är sugna på att följa med och segla. Så kom! Här har vi då vår lilla salong. Eftersom vi är ute och seglar nu så är det här också vår te- och kaffestation där man kan ta en kopp kaffe ute i solen. Går vi längre in här så har vi dels en toalett. Men vi har också en kock, tror jag. Hej Kalle! Vi bara kikar in här. Här har vi Kalle. Här står jag och Mats och Jörgen. Här har vi Mats, vår jungman. Jag tror att Kalle bakar bullar. Det brukar. Det stämmer. Ja, kardemumma. Ja. Vi tar Leida ner. En våning ner. Så kommer vi ner till våra hytter där man som gäst ombord bor, även om man är elev ombord. Och då har vi lite olika hytter. Vi har några där man kan bo 4 personer i och sen har vi några där man kan bo 2 personer i. De ser då ut så här. Och när man kommer ombord så är de bäddade och klara och det finns handdukar och allting. Så det behöver man inte ha med sig. Går vi akterut så kommer vi till stora salongen. Traditionellt så skulle det vara tomt här eftersom man tar ner all last. Men nu är det ju inrätt så här fint för att vi seglar med passagerare. Och här har vi det viktigaste av allt, våra tomatodlingar. Som vi tar väldigt väl hand om och försöker pollinera. Hittills har vi nog bara en tomat. Här hittar vi våran bar. Här får man gärna ta vatten. Vi har både bubbel och stilla vatten ombord som man kan ta för sig av. Vi ska fortsätta förut. Här har vi vårt diskrum och här får man gärna hjälpa till att ta ner sin disk och ställa så att den inte flyger runt när vi är ute och seglar. Det får man gärna göra. Och här har vi vårt tvättrum. Här tvättar vi och duschar och försöker spara på vattnet så mycket som vi kan när vi är ute och seglar. Det är en viktig grej eftersom vi behåller allting ombord och tömmer i land så aldrig har det. Vi är ute och seglar nu så den här är stängd, men här bakom har vi våran skans. Och här bor besättningen, så det är jungmän och matroser och båtsmän som bor här främst. Så, och den är vatten- och brandtät, så det är därför den är stängd. Vi går upp en annan väg, så får ni se. Då går vi tillbaka genom vår hyttavdelning. Och den stora salongen. Och så tar vi den här lejdan. Då kom vi upp i det aktre däckshuset. Där gick vi ner förut så att man kan gå igenom hela vägen helt enkelt. Så går vi akterut och ser om vi hittar någon. Ja, här har vi då vår styrman, Josef. Och här har vi också vår kajuta. Och jag kan tänka mig att det ligger en kapten och vilar här just nu. Här, bor då, här är vår kapten, Allan, som bor här tillsammans med 2 styrmän. Och här sköter vi då all navigation. Och här har vi maskin. Och här nere så tror jag att vi kan hitta en båtsman. Amanda. Och Amanda hittar vi. Här hittar vi då matros Amanda och båtsman Amanda. Och där får man gärna gå ner och kika och bli guidad när man kommer ombord. Så det var det. Hoppas att ni följer med och seglar med oss.